Ja, idag kör vi liftdumpar. Vi har precis kommit från ett företag med ett grovt brännbart avfall som vi tippar här på Skattekär. Det var Elna som gjorde det och vi gick förvånansvärt bra faktiskt. Det är väl bra faktiskt, så att det blir sommarfolk sen. Dörren är alltid uppe. Vidare idag sen så ska vi besöka diverse företag som vi har hittills fått på vår lista. Där vi kommer köra bland annat fint brännbart, Sävenäs. Vi ska hämta skrot som ska upp till Agnesberg. Sen ska vi även köra lite moderiprodukter som ska också till Sävenäs. Men det är bara de som är hittills. Sen kommer det att ändras. Kommer in mer uppdrag så att vi har att göra. Ja, alltså att köra liftdumpar är ju väldigt varierat yrke. Vi har nya uppdrag varje dag. En del är återkommande, men man får hela tiden planera dagen som den är. Och det tycker jag är väldigt roligt då, va? Vi skulle göra mer av sånt här på Nunova. Dels att för oss som sitter på kontoret och var ute i verksamheten för att få förståelse för det, men också vice versa faktiskt. Jag tror det är nyttigt. Och det har varit jätteintressant hittills. Och Daniel är en väldigt bra kaj.